Hej och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Och jag vet att det var jättelänge sedan jag la upp en video. Men nu lägger jag faktiskt upp en video. Idag hade jag tänkt att vi skulle spela till Roblox. Jag hade tänkt att vi skulle spela... lite Piggy. Trycker in där. Då är vi inne i Piggy. Jag hade tänkt att vi skulle spela. Jag vill spela med player. Jag tycker det är roligast. Titta, det här är jag. Jag tror det här typ är mamma en gris. Disconnectad. Vänta lite. Så, då är jag inne igen. Jag hade lite dåligt internet. Okej. Jag har inte riktigt tänkt med i den här uppdateringen. Så, jag spelar visst som den här Sissy. Är det så hon heter kanske? Jag kanske är aktiv. Ah!
klippen. Spöke. Här är jag. Okej. Då är vi snart omgången slut. Om jag skulle bli picky så kanske jag kan ändra min lilla... Okej, de har vakter överallt så vi måste vara försiktig. Jag förlöpte han, han verkar kanske ha koll bättre så har han inte det. Han tog en sax. Bra! Ja. Då kan jag kanske ta den här gröna nyckeln. Kanske användbar. Där. Åh nej. Piggy. Ja, ja. Då har vi i alla fall kommit in. Är det aldrig det jag sett för? Spöke. Kan jag gå in? Okej, nu är spelet över. Okej. Då provar vi igen. Sådär. Vad ska vi ta? Då är det någon som är den som... Åh, det var jag som var traitor. Okej. Thank you.
okej, jag kunde inte. Jag ska komma närmare. Han var så still. Jag tror han sett att jag har kniven. Nej, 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 nej. Vänta, vänta, jag har en liten nyckel. Ja, skruv mig själv. Nej, det är för mig. Det var nog allt för den här videon. Och jag tycker det är jättekul att jag har börjat med YouTube igen. Men vi ses då i nästa video. Så hej då! Mm-hmm.